lite alpina utrustning, snowboard och sånt. Det var polisen som han sa hej till. De stannade upp lite, det var lite nyfikna. Oh. I alla fall, det här är väldigt högt upp. Och jag måste kolla upp kartorna. Belöningen är väl långa nedförsbackar. Det här var riktigt skönt. Fortfarande högt upp ändå, helt otroligt. Här bör väl vägen normaliseras. Jag kommer ut till en allmän väg. Ja, där är väg 290 tror jag. Hovling, wow. Välkommen tillbaka till civilisationen. Johnny Bar. Hotel Motorist. Jag visste det här sen på kartan. Jag hade väntat mig mycket mer fattigare områden i Tjeckien. Mycket fattigare. Ja, det är lite farligt nu och cykla på det sätt som jag gör. Med min vänster hand som inte är helt läkt och lite bromsandes och sen försöka filma samtidigt. Nej, det är inte så många bilar som kör nu. Så det är inte blir grusigt bara. Samtidigt som jag bromsar. Haha, jag såg i syne. Det såg ju virka där, jag såg ett stort pizza. Är det lätt stannat. Ja, här kommer kavalkaden. Oj, här var El Chief. Il Chifo. Det går inte långsamt alltså. Vad är det sant? Aj, vad läskigt, läskigt, aj, aj, aj. Okej. Gör inte det jag gör nu. Någon gång. För det här, jag, det är som, jag sitter som på nålar. Det här är riktigt läskigt. Det här har varit en lång backe ner. Så den här korsningen, jag tror det är vänster. Jag ska köra till Korinov. Här är två cyklister som är lite osäkra. Så, då har jag kommit till den här korsningen nu. Jag var lite osäker om jag var på rätt väg. Nu mötte jag ett trevligt par. Hej, what's your name? Martin. My name is Binyam. Hi. Marta. Marta. Binyam. Och de säger att Polen är uppe i hållet. Poland. Yeah, this way. This way. Så jag är nästan vid gränsen nu. De är från Tjeckien och de cyklar lite runt om tror jag. Så. Jag filmar inte med hjälmen för jag känner att den glappar väldigt mycket nu på grund av att det har regnat lite och det har varit väldigt varmt. Och det, tro mig, det är fortfarande varmt. Jag har vattenbubblor på armarna och enligt min odometer så är det väl, ska jag säga, ja, odometern säger att det är 33 grader varmt. Så det har blivit lite kallare nu. Det var 42 som varmast enligt odometern och det kändes varmare. Så Harashov. Oj. Får jag stanna? Ja, bra. Thank you. Här är Harashov. Väg 10 eller väg 65. Det där var en busstation. Ja, vad är det? Det var nära att jag rillade mig ordentligt där. Försökte filma samtidigt, var inte så smart kanske.
Det har jag ju sagt tidigare, det har inte varit smart en enda gång. Den vägen som jag körde precis, eller fortfarande kör på, den är nästan lika tight som Kennet. Inte lika mycket, men en halv meter till god dag kanske här. Vilket är ändå ganska tillräckligt för mig. Den ena kameran, jag hade en exakt likadan som den här. Den gick sönder. Eller den funkar i alla fall inte. Slutade funka för 4-5 dagar sedan. Och den här kameran började glappa igår. Och glappar mer nu. Jag har använt bägge kamerorna lika mycket, så den här har hållit längst. Och vi får se om det kommer räcka. Till Polen med den här. Till Polen är det räcka i alla fall, men i Polen. Jag ska tydligen finnas ett skidcentrum, hotell, stod 900 meter fram. Så här är det lite action när det är snö. Där uppe kan man ju åka skidor. Och det var helt slätt där uppe. Och där har man en sån här som man hoppar. Vad heter den nu? Helt slut nu. Slut i huvudet. Vad heter det? Ja, det heter något i alla fall. Man hoppa skidor. Hoppa backe. Ja, skit i det. Polen. Första gången i Polen. Polen. Nu genomkör jag. Jag hade avvara tid för att kunna stanna lite i Polen. I Poznan eller Gdansk. Men jag har tappat tid. Och Prag blev lite mer än vad jag trodde. Ja, sen har jag varit allmänt trött och kortat ner rötterna. Så Polen blir en genomkörare.